välkomna till Skata Sweden. Vi befinner oss på Red Bull Home Run och snart börjar tävlingen. Och det är mellan oss två, så vem tror ni vinner? Ja, jag. Jag är skitunge. Gatan i helvete våge. Här är Emil Magnusson, han har dragit sitt korsband. Gå igen, han är det! Gå igen, han är det! Gå igen, han är det! Här är han framför mig! Grattis!